Hej. Hallå. Tjena, välkommen. Ja, tack. Ja, hur känns det? Det känns bra. Ja. Haft en härlig vecka? Absolut. Mm. Följspetat men bra. Ja, vad var höjdpunkten då? Ja, det var att läsa ditt manus. Ja. Jag har några funderingar. Mhm. Jag tänkte på karaktären, min karaktär. Mm. Hon heter ju Ida då, i manuset. Mm. Skulle vi kunna ändra det till Maria? Alltså mitt namn. För jag känner att då kan jag relatera mycket bättre till karaktären. Mm. Ja, jag kan ju relatera lite mindre till karaktären för det skulle bli namn, tänker jag. I det här skedet, lite sent. Ja, inte Så. för min del då. Nej. För mig blir det lättare att relatera om hon heter samma som jag. Ja, men samma efternamn eller funkar det? Alltså helst förnamnet. Och för mig, jag känner att jag reagerar mer på det också. Så på, alltså om någon ropar på mig eller säger mitt namn. Mm. Det känns mer äkta eftersom jag är van vid det. Eftersom du heter det? Mm. Ja. Jo, men... Ja, men det kan vi göra. Ja, men toppen. Mm. Toppen. Vad bra, men ska vi ändra på det här? Alltså, Ja. Det är ett jättebra manus och allt där och det känns jättebra. Det är bara, jag har också några funderingar. Egentligen en liten grej så här. Det är så att det står ju här att jag ska sitta och äta snacks, va? Ja. Just jordnötter. Mm. Och det är så, det är kanske lite pinsamt, men jag är faktiskt allergisk mot jordnötter, så jag tänkte bara om kanske kan äta någonting annat än det, annars kanske det kan bli lite problem. Ja, men du har ju tackat ja till rollen. Ja, jo, det vet jag, men det är svårt om man ska liksom, då får vi ju ta paus och så får jag ta någon spruta och så får vi köra igen och så det blir Ja, men vad lite bra så här. att det funkar. Ja. Det är skitbra att ha spruta. Men kan det inte vara farligt? Ja, det kanske är lite så här. Alltså jag kanske kan fake-äta dem, eller om vi kan byta ut dem till chips eller popcorn eller någonting annat. Som passar bra, för att just det där, alltså om jag äter dem då är det liksom sjukhuset nästa. Ja. Inte det? Men om du äter jordnötter, hur lång tid innan du måste åka till sjukhus är det då? Ja, nästan på en gång. Alltså det är ganska... Och nästan på en gång, är det liksom 10 minuter eller? Ja, kanske. Alltså det finns ju sprutor och sådär, men det är liksom, det känns ändå Det sådär... låter farligt. Hur länge är du inne på sjukhuset? Alltså om du har jordnötter och så åker in på sjukhuset, hur länge måste du vara där innan du får komma ut? Alltså det är ju alltid från några timmar till en dag, det beror på. Ja, men är det några timmar är ju skitbra, för då kan vi ta senare med Maria då liksom. Medan du är på sjukhuset. Sen kommer du tillbaka och så bara kör vi igen. Så är du redo, då är du liksom tanka upp, då är du kanske... Ja, just det. Eller så, en popcorn då, det funkar ju. Det har man ju använt mycket. Det är ju filmrelaterat. Där känner jag. Ja. Men att du ska äta jordnötter ändå, liksom, det framkallar ju bra grejer hos dig, tror jag. Alltså, du vet ju, du kommer vara rädd för jordnötterna. Jag tror du kommer skapa en härlig dynamik, alltså i en friktion. Med att du liksom sitter i ditt kungarike samtidigt som du liksom, alltså du Daniel då. Du äter det här som du vet kommer bli sjuk av. Jag tror det kommer bli jättebra. Så att vi kör på jordnötter. Okej. Ja. Ja, men ska vi läsa igenom eller? Ja, för jag hade ju fler funderingar. Aha. Jag tänkte på slutet. Jag tycker liksom att det känns som att min karaktär ska lämna Claes. Alltså Maria eller Ida då ska lämna Claes. Men han är ju en mansgris, varför stannar hon kvar? Det borde ju vara en mycket bättre vändning om hon liksom lämnar det här förhållandet. Alltså jag kan inte tänka mig att hon kan stanna kvar i ett sånt här förhållande efter allting som händer. Ja, det är ju din åsikt då. Jag tycker det skulle kännas bättre liksom, om hon lämnar honom. Det känns ju bättre, men det är också liksom en del av alltså otvisten att hon stannar. För att jag menar, man kan ju, även fast det inte är ett bra förhållande liksom, så kan man ju älska varandra och vilja fortsätta så. Fast han är ju verkligen en mansgris. Ja. Blir det någon karaktärsutveckling då? Hur många människor känner ni som ändrar karaktär? Man är ju där man är liksom. Det går inte att... Eller brukar ni ändra er? Så här? Ja, fast det här är ju film. Ja, men jo. Det är film. Men det är ju... Man vill ju ändå att det ska spegla verkligheten. Eller att det ska vara så.
Ja, men vi kan ta det där lite senare. Jag har lite funderingar också så här. Alltså även om Claes, han ska ju vara en mansgris va? Men det känns som att han är lite korkad. Eller han framstår som väldigt korkad eftersom han har fel hela tiden. Ja. Och Ida här då. Hon har alltid rätt. Kan vi inte så att han får rätt i någonting i alla fall? Så att han inte framstår som en helt jubelidiot. Men han framstår ju som en jubelidiot för att han är det. Ja, jo, men kanske, alltså ändå kanske göra han lite mer mänsklig på ett sätt, känner jag så här. Ja. Nej, men det där är ju Claes. Ja, jo. Han är ju mekaniker, men det ska inte lasta han för det liksom, känner jag. Så. Det är ju inte för att han är mekaniker som han inte är så klipsk. Nej, i och för sig. Det blev han ju av andra anledningar. Men jag menar, det är som man är. Det kan man ju inte bara ändra på nu i det här skedet. Ja, kanske inte. Jag vet inte. Nej, men det tycker jag inte man kan göra. Ja. Ja, ska vi... Nej, men jag har en sak till. Och det här är väl egentligen den största grejen. Jag tänkte på scen 13. Det är ju sexscenen. Där har ju du skrivit in att du ska vara med och ha sex med mig. Fast du är ju inte med annars, och jag förstår inte riktigt varför den här scenen ska vara med. Varför den behövs för storyn. Nej, men det är väl som det är med verkligheten. Att det så här, ibland kan det vara andra människor som kommer in och har sex i ett förhållande. Ja, fast det är väl inte så vanligt att regissören kanske... Nej, men regissör, jag är också skådespelare som är med i manuset i filmen. I den här bubblan som är verkligheten i den här filmvärlden. Så är jag en människa som jag äter frukost, jag går på promenad, jag går hem till en tjej och har sex. Okej. För mig kändes det väldigt så här, liksom annorlunda. Jag har aldrig varit med om det förut. Nej, okej. Men jag tycker är det dåligt då på något vis? Liksom, Nej, jag tyckte bara att det var väldigt så här, jag blev så här, när jag läste liksom, var kommer det här ifrån? Och så just att liksom att du också skulle skådespela i filmen. Det var lite så här, jag förstår inte syftet med scenen. Jag tänker på liksom, varför finns den ens? Vad gör den för storyn liksom? Ja, nej men det är väl bra om jag fokar på regin där va? Min brorsa kanske kan spela istället. Han ser rätt lik ut med och sådär. Ja. Ja, men då vet vi. Då vet vi det då. Ja, men ska vi börja, Maria? Ja. Alltså jag är lite fundersam här. Det är en grej i manus här. Alltså jag vet ju att Claes här, han ska ju vara väldigt, väldigt korkad. Ja. Men det är ändå en grej som jag känner lite konstig. Jag vet inte, jag jämförde med Marias manus här och det är inte med i hennes manus. Jag vet inte, det kanske är någon grej som ska vara för karaktären och så. Men jag tyckte det är lite konstigt ändå. Ja, men vänta. Du pratar inte om det här. Alltså, det är ju i ditt manus för att inte det ska vara hennes manus. Så du kan inte säga det. Ja, men... Det är ju överraskningen i det. Alltså det är det som är... Ja, men det är ändå... Hur skådespelaren, alltså, det är hur personen reagerar på riktigt man vill se. Man vill inte se... Det här var lite annorlunda. Ja, det här var lite konstigt ändå, kan jag ändå tycka. Så där. Jag förstår inte riktigt. Hade du sett det redan? Hade du visat det redan? Ja, jag tyckte att det var konstigt att... Ja, alltså det finns ju inte med mitt. Alltså den känns väldigt personligt riktad så. Alltså nu vet jag ju att alltså min karaktär hur han ska vara sådär, men ja. den känns så konstig för den är inte med i någonstans. Nej, men alltså det här är ju, alltså, jag vill ju att du ska gå in i ett headspace som är liksom den här karaktären. Och mitt headspace är det här liksom. Nej, alltså, du får ju en känsla, jag har ju skapat känslor i dig. Ja. Eller hur? Du har fått en känsla. Ja. Inte så bra känsla. Nej, men bra, vad är bra? Alltså jag är regissör. Vad är det som liksom en regissör ska göra, tycker du? Ja, han ska ju regissera skådespelarna till rätt känslostadie och vidare och sådär, men det är klassiskt liksom. Men det här känns lite för personligt, tycker jag. Ja. Alltså det är ju inte personligt. Jag riktar ju fuck you mot Claes. Okej. Ja. Eller hur? Ja. Nej, det var bara du är en fin snubbe. Det är ju Claes som jag vill eftersom du är fin så vill jag ju reta fram Claes i dig. Ja, just det. Ja. Så då liksom...
måste jag ju skaka om. Jag måste skaka om buren liksom. Ja, okej. Väcka tigern. Ja. Så att det, alltså, ni får tänka er att det är som att jag målar ju det här manuset. Jag målar ju era känslor. Så att jag menar, du fick ju inte någonting. Jag vill inte att du ska vara i det spexet. Så att visa henne har ju liksom... Jag vet inte varför du tar den rollen liksom och gå in och... Så du menar att du gjorde det för hans skull? För att han ska lättare kunna gå in i karaktären? Ja, jo det är ju min roll som regissör. Ja, ska vi ta och läsa igenom scenen? Vardagsrum kväll. Claes sitter i sina myskläder i soffan och tittar på högljudd porr medan han äter ur en påse med jordnötter. Med jämna mellanrum så fiser han till och skrattar åt sin egen fjärt. Maria, 37, kommer in i vardagsrummet. Hon är finklädd och uppsminkad. Hon går försynt fram till Claes i soffan. Älskling, du skulle kunna slå på den. Vet din plats, kvinna. Du bestämmer inte det här hushållet. Ja, men kan du åtminstone sänka ljudet då? Mina vänner från jobbet är ju här. Vet din plats, kvinna. Det säger jag bara. Vet din plats. Maria ger upp och lämnar vardagsrummet. Älskling, skulle du kunna stänga av på den? Vet din plats i knället, kvinna. Vet din plats. Ja, men kan du sänka den åtminstone? Dina vänner är från jobbet. Vet din plats. Henrik? Jättebra, Daniel. Jättebra. Nej, men jag tror att det är någonting fel. Lite nere på, ser man C-logon där. Daniel. Jättebra. Han andas ju inte. Jo, det kan han. Nej!